Framsidan utåt höger. Ja, okej. Okay. Den är här. Ja. Det är den delen som är här. Ja. Tjock och fin. Tjock och fin moderkaka. Ja. Det är precis så här bebis. Här är bebisens huvud. Längs ner i bäckenet. Det är en tydlig som en vit ring. Ja. Med struktur inne i som liknar. Man föreställer sig gärna. Väldigt symmetrisk egentligen. En linje här i mitten. Okej. Okay. Mm. Så den har lagt sig till rätta eller? Ja. Det är svårt att se vad den är så stor. Där är hjärtat. Mm. Fyra rum i hjärtat. Rätt fin bild. Ja, man kan inte få med hela bebisen. Nej. Till från sidan. Ryggraden här. Mm. På den vänstra sidan. Inte få in någon profil. Det är bara delar man får in. Ja. Det verkar vara gott om pustervatten, men jag ska mäta det för säkerhet för sakens skull. Det jag gör är att jag mäter djupet i de här mörka områden. Okay. Och summan från fyra kvadranterna, om man tittar på magnetometern och klocka. Ja. Ska vara mer än 50. Nu är jag redan uppe i 34 bara på en här. Så är det en hand där. Jaha. Fingrar. Fötter. Eller händer, okej. Okay. Ja. Men den har inte jättemycket utrymme va? Tillräckligt. Mm. Alltså, det är inte som på TV liksom. Också med foton. Nej. Eller animation. Video. Så. Animation. Det är inte alls verklighet. Jag vill inte veta, men kan du se vad det är för någonting? Jag har inte tittat efter. Det här. Jag kan försöka, men om du inte vill veta så gör jag inte. Nej. Nu är jag på 58. Någonting. Det är rygg, det är koten där. Aha. Nej. Jo, det är nacken. Jag får ett värde på 90. Okay. Det ska vara mer än 50 och mindre än 250. Okej. Okay.